Schneider. Ja. Sällskapsjournalist. Just det. Ja, men det finns inte. Nej. Och vi är 3-4 personer. Ja. Det är jag som jobbar. Sista året har det varit ja. Och då tycker jag att det är ovärdigt att hålla sällskapet vid liv. Om det gör någonting. Ja. Så det ligger ner nu? Ja, men de andra sa att nej, vi ska inte lägga av. Nej. Vi ska fortsätta. Mm. Okej, okay, ja.